Vi säger hallå och välkomna till Filmsnack. Jag heter Kille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så ska vi prata om Cobra Kai, Cobra Kai. Woo! Cobra Kai, säsong 4. Men innan vi börjar prata om Cobra Kai säsong 4 ska vi självklart säga att det finns på YouTube. Där ni kan gå in och lyssna på våra klipp. Ge oss en liten tumme upp. Yes! En liten kommentar. Yeah. En tumme ner om ni är på det humöret. Yeah. Var med i vårt YouTube-community helt enkelt. Jättetrevligt. Tack ni som skriver där och lämnar era tankar och funderingar. Ju mer ni gör det, ju mer ni gillar, ju mer syns vi ut också. Så. Så vi uppskattar det jättemycket. Precis. Och vi svarar på allt ni skriver. Yes. Så det är bara jätteroligt att höra från er. Det gör vi verkligen. Och ni hittar oss självklart på Facebook, Spotify, iTunes, Instagram, SoundCloud, Twitter. Har jag glömt någonting? Nej. Filmsnack överallt. Nog om det. Låt oss börja prata om Cobra Kai, säsong 4. Cobra Kai. Terry. Johan, take us away. Jag kan börja med att säga att jag såg hela denna säsongen på en dag. Same. Yeah. Jag kunde inte sluta titta på den. Nej men alltså jag tycker bara Cobra Kai är en sån fantastisk serie. Jag måste bara säga det. För att vi har ju pratat om alla säsongerna. Ja. Vi har pratat om alla Karate Kid-filmerna. Yes. Och de filmerna var ju någonting som var större för er under er barndom och så vidare. Det var lite som att återupptäcka det för mig när vi såg om det då i förra året någon gång. Och sen så började vi titta på Cobra Kai och jag tänkte wow, det är så välskrivet det här. Det är så underbart med alla karaktärerna. Det är som klockren fortsättning och så här. Och det märks liksom att det är passionerat folk som gör det här. De bryr sig om storyn, karaktärerna och hela den här världen. Och jag var lite så efter den här tredje säsongen slutade. Hur ska de hålla igång det här? Liksom, kan de ändå fortsätta? Vissa säger fortsätter past their prime som man säger, så de har svårt att hitta nya vägar var berättelsen ska gå och så här. Så jag var lite så här inför säsong 4 här, men my god vad fel jag hade, kan jag säga. Och det var jätteroligt att ha fel på det sättet, för jag tyckte denna var helt lysande denna säsongen. Vi får ännu en stark liksom välskriven välgjord säsong på alla sätt som bara fortsätter storyn på naturligt sätt, bygger vidare från de gamla filmerna till och med och de gamla säsongerna framåt liksom. Och det är bara så jäkla underhållande och välskrivet och det går inte att sluta titta på när man har börjat. Alltså, detta är något av det bästa ni kan se just nu, Cobra Kai. Alltså, jag rekommenderar det till alla som frågar ska jag börja titta på Cobra Kai? Absolut. Och så. Och det är så kul att se alla karaktärer tillbaka och så här. Och vi får ju några gamla veteraner tillbaka här också som jag har längtat efter. Och det var helt underbart hur allting har skrivits in och allting har skötts. Och de gör det alltid med glimten i ögat. De har alltid lite självdistans och lite så här och så. Så att ren njutning. Titta på Cobra Kai för tusan, se den här serien. Men se filmerna först. Det är viktigt. Man måste ha med sig filmerna in. Det kan man göra. Jag håller bara med. Alltså, Cobra Kai är ren kärlek. Alltså. Det är bara så jäkla mysig och rolig serie. Och som du säger, även personligen så tror jag att jag tycker fortfarande att säsong 3 har varit starkast. Just bara för att den kändes lite mer större liksom. När jag åker till Okinawa igen och tar tillbaka Ali och lite sånt. Precis, det är också jag känner att alla karaktärer från 2:an och Ali kom tillbaka i 3:an. Så det är också lite så special. Säsong 4 känns lite mer contained liksom. Alltså den är liksom verkligen bara i The Valley och centrerar runt de här karaktärerna liksom så. Så att den känns lite mindre skala på ett sätt, lite mer personlig så här. Och det är ju okej liksom. Alltså ren njutning. Och som sagt, Thomas Ian Griffith som Terry Silver, alltså, underbart. Jag kan inte beskriva hur roligt det var att ha honom tillbaka. Håller vi det spoilerfritt nu i början? Ja, det gör vi. Hyfsat. Precis, ju. Har man sett trailer så vet man att Terry är tillbaka. Så att, precis. Nej, men jag bara älskar hur de hanterar hans karaktär, hur han kom in i storyn igen och
alla scener som byggde upp till hans introduktion var så snyggt gjorda. Vi får ta det i spoilerbiten och så här. Men det är så kul hur man tar en skurk som är då ifrån Karate Kid 3-filmen och som är väldigt så här, alltså jag tycker att han har en kultstatus. Jag kommer slåss för Terry varje dag. För att i Karate Kid 3, jag älskade hans skådespeleri, den här överdrivna, den här galna skurken som var så överdriven och bara skrocka och skratta till allt och skulle hämnas, han hade hem på agendan och så här. Och, så här. Och det var så underbart för att det är så överdriven, så jag bara embraced it liksom. Och det är så roligt hur vi får in honom här igen, såklart mer nedtonad och så va. Men ändå får vi en förklaring till lite grejer i trean och så här, och samtidigt bara att han tar med sig en Griffith kommer in här liksom och får en annan chans att vara, alltså kanske lite mer seriös, lite mer, och ändå nu till åren vara lite mer, ha den här erfarenheten med sig på något sätt. Det är bara så coolt att se det. Bara njöt. Det är det som är så roligt också, jag är så glad för skådisen liksom också, liksom att han får chansen att göra detta liksom. Komma tillbaka, för han är inte, han har inte varit jätterelevant i, han har inte skådespelat sedan 2007. Nej, han var ju pension. Ja, han har väl gjort en del grejer också här framme. Han har också gjort någon tv-film och sånt här framme. Men det är, ja, så det är kul att han får komma in liksom. Och, ja, Cobra Kai är verkligen så här, tror ni, hade säger en av mina toppserier, alltså verkligen, alltså en av mina favoritserier. Så det är väldigt kul och jag är, I'm on board for this train, however long it goes for. Yes. Amazing. Precis, och som sagt, det här, ja, har ni sett de andra säsongerna så vet ni ju, Daniel och Johnny har ju teamat upp för att defeata Cobra Kai. De gjorde det här vadet i sista säsongen nu, att vinner de the tournament, Daniel och Johnny, så ska Cobra Kai lägga ner. Och vice versa. Precis, så det är det denna säsongen handlar om. Så de ska träna inför the tournament och sen att de säger det. With all its ups and downs. Ja. Yes. Jag gillar hur serien hanterar det, för det var lite så här lyckligt hur de kom ihop på något sätt i slutet på tredje säsongen. Men jag tänkte, men det här, det kan inte bli en sån solskenshistoria det här, för de är så olika, både Danielson då och Johnny Lawrence liksom, att så olika stilar liksom. Johnny Lawrence är ju mer offensiv och Danielson såklart är mer defensiv, det här Miyagi-sättet och så va. Och jag tyckte det var så roligt, de kontrasten genom hela säsongen, olika så här träningstekniker, olika så här ingångar till det här och så. Men sen samtidigt också att det var liksom det som var temat lite grann på något sätt, att saker och ting är oftast inte kanske svart och vitt och det ena och det andra liksom, utan ibland kanske man måste hitta medelväg på något sätt och någon kompromiss, och att båda karaktärerna, både Johnny och Daniel, har kanske lite svartvitt syn på saker. De är så satt i sitt sätt, va? Och det är som gör dem så bra såklart, men att de samtidigt behöver kanske tänka lite utanför boxen ibland och så, va? Och så det var ett coolt tema tyckte jag genom denna säsong. Så då har vi några nya karaktärer som joinar säsong 4 också. Det var ju Dallas Young som Kenny Payne som kommer in som ny. Jag tyckte var väldigt bra faktiskt. Ja, men det var intressant storyline, och just också att han är connected till Robbys karaktär väldigt mycket. Ja, Och så det tyckte jag var verkligen mycket om. Jag gillar också att han är Griffin Santopetro, som då är ju den yngsta i Daniels familj. Och så är den här Anthony-sonen som har varit lite i bakgrunden innan i de andra säsongerna, kom in lite som skämt lite grann mer så här. Men att han också får mer att göra här, speciellt med han Payne-karaktär. Han får ju sin egen story. Ja, men precis. Du får nästan en mini-variant av den första filmen mellan dem på något sätt. Och så här, den här mobbningen och så vidare. Och så. Och det är bara intressant. Det är bra karaktärsutveckling. Jag gillar sagt att Daniels son är inte något helgon liksom, utan han är rätt bortskämd och så här, och han är så beroende av sin teknik och sina så här iPads och vad det är, och det känns väldigt verkligt på något sätt. Han kändes som det här bortskämda barnet på något sätt och så, va? Så det var coolt också. Återigen, allt som är skrivet känns naturligt in till vad de har satt upp tidigare, och det är jättecoolt. Ja, så guds skull, kolla på Cobra Kai. Ja, gör det. Det är svårt att prata utan att spoilera den, tyvärr. Så att vi rekommenderar Cobra Kai till 1000 och Let's Talk Spoilers. Yes. Spoilers! Terry. Jag satt så här, typ de första tre avsnitt, jag bara...
put on your ponytail. Och put your hair up. Så gör serien en grej av det också. Yep. Och jag bara, yes, show you understand. Yes, yes. Man tar upp den scrunchien och bara, man bara, yes. Ja, en sån hårband har aldrig fått så stort fokus i någonting någonsin som den här serien. Alltså när han tar upp den. Och, nej, men det är bara så underbart hur serien börjar med att han sitter där och spelar piano och grejer. Och vi får Terrys theme i bakgrunden, musiken och så här liksom. Och att han är, ja, bara försöker leva ett liv som han egentligen inte är. Han är ju inte så Terry som karaktär, där vi hittar han i början på den här säsongen då, och lever bland annat såhär hipsters. Jag vet inte, liksom, han äter tofu och grejer. Tofu och grejer, och så, och det är så långt ifrån han kan vara där. Och det var väldigt roligt när Chris letade upp honom. Och Chris på den där festen, du kan inte ha större kontrast med någonting annat. Men det var så roligt att Terry själv liksom beskriva hur han var i Karate Kid 3, liksom, att oh, därmed var så hög på kokain och hämnd, och så här, han fick med hämnd också, och så här, så att han visste inte vad han gjorde, liksom, att han bara skrattade. Åh, jag sökte hämnd efter någon sån här tonåring i sån här karate-turné. Det är så kul att säga, it sounds insane when you say it out loud. Ja, precis. Och samtidigt så får också sköna referenser, som att han säger då Danny Boy, och så här, det är så mycket roliga referenser, dialogen till de andra filmerna och säsongerna, och det är sjukt coolt, så. Och när han satte upp håret där, så, det är ren magi. Han blir ju verkligen, alltså, bara rent utseendemässigt. Man typ bara så här, man liksom såg att det var han, men det var ändå inte han förrän han satte upp liksom i hästsvans. Precis. Och då blev han verkligen liksom karaktären. Man bara, wow, där är han igen. Liksom. Och jag tror att alltså, vi har ju inte sett nothing yet när det kommer till Terry. Alltså, Terry har precis unleashed the beast. Yes. Terry, liksom. Yes. Nej, men jag tyckte det var cool, för att jag gillar också att det blir lite kontrast i skurkan. Precis, här. Liksom. För Chris har varit lite så här kungen på teppan, liksom, på något sätt. Och de har försökt stå upp mot honom, men det är alltid någonting liksom, som stoppar. Chris är det här. Du kan inte rubba honom på något sätt. Så det är så roligt att se Terry komma in här och det blir lite konflikt mellan dem och lite vilka deras historik är också. Ja. Som vi fick lite i tredje säsongen. Precis, men det är ju ändå roligt såklart när de originalskådespelarna här liksom. Och att Terry i början var lite mer i bakgrunden, lite mer så här. Och man tänkte, jag var lite så i början, bara, ja, för Chris är så väl etablerad nu, så bara inte Terry försvinner lite här, va? Eller de inte vet vad de ska göra riktigt med honom. Men det är ju klentrogna för de har ju stenkoll på de här manusförfattarna. Ja. Så det är så coolt att han liksom tänker inte hålla sig innanför Chris ramar här på något sätt, och han vill gå ännu längre och så här, och då starta flera Cobra Kais olika organisationer och så här, va? Lysande. Och det är det som jag tycker är så roligt, för Chris underskattar ju Terry också. Och Chris är egentligen inte, alltså, han är en villain, men han är egentligen bara liksom, han vill bara typ vinna och få respekt och stå upp för det han tror på. Det är typ det han vill. Han är egentligen ingen liksom så här i liksom Daniels värld, så är han bara skurken, men i the grand scheme of things så är han ju inte skurk. Terry är en skurk. och det har han liksom inte så här insett riktigt, att han liksom så här, Terry's crazy. Ja, men han är det. Och han så här, he unleashed something där, som han inte hade koll på riktigt liksom. Och jag gillar det verkligen liksom, att han inser det liksom, sen bara, shit, what have I done? Typ. Och det ser man ju också Chris's liksom så här. Alltså, hans svaghet är Johnny till exempel. Ja, precis. Och också han visar med till, vad heter hon, Tori också. Mm. I slutet där liksom, att han tänker tillbaka och han gör inte samma misstag som han har gjort. Ja. Liksom, alltså, typ såhär, så att det är ändå liksom, ja, mer humanity att jobba med i Chris. Men Terry är liksom, it's just crazy. Yes. Jag älskar varenda sekund av det. Och det är så roligt när den gamla Terry kommer in lite grann. Vi fick ju den där sekvensen när de lurade Johnny då till den gamla träningsplatsen där, dojon, och såg ju att Terry bara spöade honom. Och då fick vi lite lite där. Då kom liksom här lite grann tillbaka lite så. Och jag tror det avsnittet hette inte det typ Party Time, jo, eller något sånt som de säger när de bugar i trean och lite så här, Party Time. Just det, och lite så här. Det är så många roliga sådana referenser i det. Och det är, ja, alltså, som sagt, Terry får gärna gå ännu mer crazy i nästa säsong. Alltså, jag tror för att han är den där Joker-karaktären, va, som alltså, kan röra runt i grytan och ingenting är säkert längre. Så här. Och jag tror det är smart att de etablerar han mer nedtonad i början, som han så här, kommer in i och vänjer sig igen, och sen kan han liksom gå AB.
Jag tror hade han varit så excentrisk från början, så hade det liksom inte riktigt funkat. Nej. Så det är smart att de liksom så här bygger till det igen. Yes. Så att han har varit så instängd i sig själv så länge. Nu måste han så här jobba ut igen. Jag vet inte om vi har sagt det liksom sen vår tredje Karate Kid-podd. Men Joel och jag var ju hyfsat alltså, neutrala och negativa just då. Men sen dess har vi verkligen också ändrat oss när det gäller Terry. Johan fick ju också liksom okej, det här är sjukt roligt liksom. Och sen efter det har vi blivit Terry-fans. Ja, bra, vad skönt att höra. Om det är Terry-train här. Vampires och sånt. Ja, Carpenter-filmen ja. Nej, men han är ball. Och som sagt, jag tycker han får visa att han kan skådespela med sig. Det här också då när Chris sätter honom på plats lite grann. Och Terry blir helt ställd. Man ser den här tårar i ögonen lite. Alltså, det är så mycket du kan jobba med det här, va? Så att jag hoppas verkligen att de går all in ännu mer nu i nästa säsong. Ja. Precis som du säger, det var en jättebra början. Ja. För du måste börja nedtona. Du kan inte börja där i badet med en stor cigarr. Nej, som i tredje filmen. Slänga allt plutonium i havet. Precis. Jag älskar hur de refererar i den här säsongen när de här kidsen hade sökt på Terry Silver och så här, och så var det hans IMDb-foto där och så stod där liksom, och gärna någon skandal där på Toxic Waste-skandal och så här. Det var så roligt, alltså det är gjort av folk som bryr sig som är fans, och då blir det så jäkla bra. Jag tyckte verkligen att alla var väldigt starka, alltså både Tanner Buchanan, han spelar Robbie, och Solo som spelar Miguel. Jag tyckte de hade riktigt bra scener, alltså skådespelarmässigt, alltså speciellt när Johnny är full och liksom såhär, my god, det var heartbreaking. Heartbreaking stuff alltså. Och likadant Robbies då speech när han liksom till sin pappa då efter han har förlorat i sista avsnittet, det var riktigt bra också. Robbie verkar hitta mer tillbaka till sig själv, alltså någon typ av center, att han liksom är mer självständig nu liksom, att han har inte den här alltså, bekräftelse som var innan liksom, och kände sig övergiven och så, att han har mer accepterat det liksom, och ser sina egna styrkor på något sätt. Och det gillar jag verkligen i denna och så. Och det var verkligen coolt hur han liksom tog över och så här, ledde lite Cobra Kai och tog liksom det han hade lärt sig från Miyagi-Do och lärde dem liksom. Yes. Och det är ju det som är lite så här, att båda en kombination av defensiv och offensiv är ju det bästa. Mm. Är det bästa kanske liksom. Och det är det alla karaktärer har behövt inse i den här säsongen. Ja. Och det var så coolt att det var mycket då Mary Mercer då, Samantha är ju Daniels dotter, att hon blev fokus för det på något sätt efter hur du ledde upp till matchen så liksom, för att hon hamnar ju mitt emellan det på något sätt och sådär, och det var det är coolt, som sagt, jag gillar att det blir deras svaghet att de vet om det, men samtidigt hur kontrar de det liksom och så här. Och är riktigt coolt. Ja. Jag gillar verkligen att säsongsfinalen var uppdelad i två avsnitt för turneringen, att det fick så pass stor plats och så, det var coolt. Episk som fight. Och det var sjukt ball att Hake blev champion. Väldigt kul att Hake var Ja, han går också igenom massa i den här säsongen liksom, också kommer ur den där Hake, i alla fall bilden. Ja, precis, den bilden han skapar av sig själv med frisyren och allting. På honom och rakar om allt det där liksom. men att han sen går tillbaka där lite nördig och gillar när de satt och tittade på den här Binary Bros YouTube-klippet och försökte bonda han och Dimitri och försökte bonda och sådär. Nej, men bara så coolt att han mer mognar till, eller vad man säger liksom. För det är typ en sån tonårsfas kanske, man försöker vara på ett sätt och så, men sen landar man i sig själv någonstans, och det kände jag Hake gjorde det. Det är liksom hans självförtroende sitter inte i håret. Nej, det sitter i honom liksom, han skulle bara hitta det i sig själv. Precis. Bra. Likom Peyton List, Tori Nichols karaktär, är jag faktiskt väldigt alltså så här, även om hon är crazy också lite grann så här, så är väldigt engagerad i alltså hennes story liksom, men det är väldigt intressant att se var det kommer. Ja, men just för du förstår hennes motivation också, du ser var hon kommer ifrån, visst att hon är överarg och väldigt så här hot-headed liksom så här, men man fattar varför och var hon kommer ifrån, så du kan liksom, du förstår henne och det gör henne mer sympatisk liksom, att jag gillar verkligen att hon, Amanda, alltså Daniels fru, blev som en modersfigur för henne liksom, Tori då. Det var mycket mellan dem. Och också att det blev missförstånd och grejer och sådär liksom. Men nej, men jag gillar för att Tori har ju ändå en väldigt mänsklig sida under allt det där fasaden också. Så att det är coolt. Det är coolt. Ja. Och sen har vi den här storylinen då med Kenny och då att Anthony är hans bully liksom. Ja. Och så, jag tyckte det var
alltså det var väldigt snyggt av serien och liksom så här att, för att Mr. Miyagi har ju varit en sån, alltså det har ju definierat Daniels liv liksom, och liksom hans familj och allt de står för då. Och då vara den personen som det, inte kommer ihåg den här människan eller ens har träffat den. Ja, de alltså, träffades, han var ju bebis liksom. Precis, men det var hur det måste vara att liksom leva efter den här personen du aldrig känner, så värderingar och liksom sånt. Det var väldigt snyggt att få in det liksom, att typ, men jag kommer inte ihåg honom. Nej. Liksom, typ, och Daniel glömmer nog det. Att, liksom, typ så här, att han har ju försummat Anthony lite liksom. Och fokuserat väldigt mycket på Sam och hela den här grejen liksom. Detta var en säsong som fokuserar rätt mycket på Daniels brister, tycker jag också, just att han har någon så jäkla tunnelscen ibland. Att det räcker, han börjar bråka lite med Johnny så gör Daniel så upp direkt. Nej, du kommer aldrig förstå det. Alltså så här, att han är så trångsyn på något sätt. Men det är ju det som gör dem så bra, att de har sina traits de här och så. Och nej, men allt det här, jag gillar också att Daniel och Johnny fick en sån rematch i den här liksom, hur de byggde upp det och som då skulle ta över träningen och så här, Johnny's out Twitter rant till hans enda father. Alltså jag måste säga, flera gånger jag skrattade högt flera gånger under denna sång, och det var en av de grejerna. Johnny's Twitter, han har en följare, och då man bara läser hela de här meddelanden, bara, how is this working, anybody there, hello, och så här, liksom, alltså, han har ingen aning om att fungera, och det är så underbart att se. Och ja, det är samma tillbaka till Terry. Alltså jag skrattade så jag grät när vi fick flashbacken när han började prata om kokain och grejer. Och alltså han satt där i badet. Jag bara, yes! Ja, det är så underbart. Humorn är så jäkla bra. Alltså. Men, nej, men det var coolt att se liksom att de sedan fick träna efter vartannat. Att Daniel fick testa Eagle Fang-träningen då i den här jäkla lagerlokalen och grejer. Och så här, gå på brinnande kol och grejer och så här. Och sen då att Johnny fick wax on, wax off och lite grejer och så här. Ja, nej, jag gillar det. Jag gillar att de hittar varandra. Ja. Att det inte är så lätt. Det är liksom som de andra säsongerna har varit. Att det har varit ett avsnitt om bondat och sen blivit ovänner igen. Va? Och så här, så blir det lite, kom igen, du kan inte upprepa det. Utan här får det mer plats. Nu blir du ett säsongsark. Precis, liksom, precis. Att, och det är smart. Det är smart, smart. Och jag älskar det att de alltid knyter ande till Miyagi och hans sayings. Liksom. Jag älskar det. Och liksom, man glömmer bort dem själv. Mm. Att han har sagt de här grejerna. Och sen när Daniel inser det, man bara, just det. Yes. Liksom älskar när de planterar den här bonsaien. Och jag säger det till Daniel, att nu är det min stil. Someday will be yours. Yes. Och Daniel bara, och liksom så här att han, så här, ge dem starka rötter och sen får de utvecklas till det de vill bli själva. Liksom. Ja, och det är så snyggt. Det är så snyggt, för det, som du säger, de respekterar originalen så mycket. Och det var en annan grej också, det här när de var på den här hockeymatchen och så här, Johnny och Daniel, och det där bråket och så där. Ja. Och Johnny bara försökte reta upp de här spelarna och grejer. Och sen att det blev då det här slagsmålet och Johnny bara stack och gick och köpte en sån här kringla och kom tillbaka och bara kände, vad var du? Bara, så bara, no, be there. Yeah. No, be there. Och det är från andra filmen. Ja, och det är så kul liksom, att man bara refererar till dem. Och vi fick ju, if a person can't stand, they can't fight. Yes. Alltså, det är så jävla så. Jag ville ha hela det talet, men han fick säga lite av det i alla fall. Jag typ bara såhär, yes. Det var coolt, coolt när Terry och Chris kom in där i Miyagi Dole. Det blev lite, nästan lite samma där som från filmerna. Ja. Liksom, nej, men inget bråk nu för tournament och grejer och så här, va, som i första filmen. Så det är coolt. Ja, ja, som sagt, och det, hela grejen var ju att Terry bamboozlade Chris liksom, och framade honom för the beating of Stingray. Ja. För jag tänkte det typ så här, what's Stingray gonna do? What's his purpose? Du var så här, han är så sjukt sålig karaktär. Jag typ bara såhär, vad ska de göra? Liksom? Alltså, typ bara, okej. Därför jag fick lite sådana vibbar. Återigen, jag är klentrogen mot de här författarna tydligen, men det är bara för att jag är cynisk av mig många gånger. Så är det liksom när Stingray kom in där i ett avsnitt, så bara, okej, Stingray är med här på något sätt, men bara det inte blir så här greatest hits, att fansen gillar honom, så därför tar vi in honom igen. För jag kände liksom, men, precis som du sa, vad ska ni med honom till egentligen? Så här, men självklart så hade de ett syfte, de hade ett väldigt logiskt syfte, hur de skrev upp med att han ville med i Cobra Kai igen. Och priset han fick betala var ju för att ljuga då när Terry pryglar ner honom och sådär, när han går full crazy där. Och och sen att det var Chris istället och så, va? Så att, och det var ändå en sida av mig som njöt lite grann när polisen faktiskt tog Chris, för att det är på tiden att något faktiskt händer honom, att han får lite konsekvenser för sitt beteende och så också. Även om det var på falska grunder, så var jag ändå lite sådär, va?
Och sen hur Terry står där och spelar piano lite grann. Och så står vi temat i bakgrunden. Underbart. Ja, och sen får vi Chosen tillbaka. Yes. Chosen. Så att större roll till honom i sång 5. Ja. Det kommer bli episkt. Verkligen, när han bara sa Josh! När jag typ bara yes! Jag var så sjukt hypad. Jag typ bara yay! Ja, men det var så fint. Det var fint att han kom in när vi är Miyagis bar och så också. Det var jättefint. Och Terry då sa ju också att han skulle söka upp lite gamla kontakter och sådär. Så Mike Barnes! Precis, från tredje filmen va. Så att, jag gissar på att vissa kontrakt inte är färdiga precis. När de inte nämnde vilka de tre eller visade va. Men det var kul. Jag gillade också från tredje säsongen då som slutade med att Chris ringde Terry. Ja, och de fick in det samtalet i början på denna säsongen att det där gick inte riktigt som man trodde heller va. Att han bara lägger på. Ja, men jag gillar sånt. Det är snyggt skrivet för det är alltid alltså det är mycket intressantare när det växer fram karaktärsrelationer snarare än allting bara är inplacerat va? För det känns inte realistiskt eller naturligt i alla fall för story, men här fattar de ju det och bara skriver in det hur bra som helst. Det är riktigt bra, riktigt bra. Det ska bli verkligen intressant att se var säsong 5 går, alltså speciellt med Miguel då som har liksom stuckit i Mexiko. Ja, slet upp sin pappa. För att hitta sin pappa precis som Johnny, om Johnny kommer gå efter honom då liksom kommer då deras storyline i säsong 5 var liksom inte ens alltså, där. Alltså nej, för det är som sagt vad heter William Sapka har ju twittrat bilder från Puerto Rico där de har spelat in delar av säsong 5. Så jag antar att det ska vara Mexico-settingen liksom. Ja. Så att det tror jag att de ska göra. Jag gillade hela den storylinen också verkligen. Alltså just att hur Miguel vill att Johnny ska se han som en son. Och sen just den scenen som du sa när han ligger full och säger det, I want to be a father to you och sånt. Och sen säger han då Robbie. Och Miguel bara så här bryter ihop. Det var riktigt bra. Riktigt jävla bra. Riktigt, så här heartbreaking. Bra. Man typ bara, oh no. Fick lite vibbar till första filmen där också när Miyagi är full. Ja, och så när Daniel tar hand om honom. Det är kul. Nej, men det är ju en serie som handlar mycket om fadersfigurer och mentorsfigurer och sådär. Så att det är det som gör dem så intressant tycker jag. Nej, och sen att Johnnys relation också till hunden. Precis, till Carmen. Till Carmen, att den också fortsatt utvecklas. Så att det började lite skakigt denna säsongen just eftersom han träffade ju Ally då på lite så kompis-date eller så var i förra säsongen. Men för jag tänkte också där, varför står Miguel och säger allt det här? Detta är jättedumt. Men sen tänkte jag, just Miguel har ingen aning om det. Got it. Återigen, det är jag som bara underskattar den här monsterfattaren. Jag tror du hade exakt samma grej. Och sen mitten i samtalet, du bara, just det, he doesn't know. Nej, precis. Nej, men det var för att i en sämre serie så hade det hänt ändå. Det är det som är grejen, man är så van vid det här dåliga skrivandet liksom. Så att det är så uppfriskande när allt faller på plats här och så. Och Johnny är fortfarande min favoritkaraktär. Jag tycker han är helt underbar. Jag älskar träningsmontagen när han skulle träna mot då, fighten mot Daniel och så att han springer runt där och så får vi den där Rocky 4-låten där Burning Heart i bakgrunden och så här. Och den här Survivor och han springer där och sparkar ner de brevlådor. Han liksom inte så bra på den här träningen och det är så roligt. Han stod där i vattnet. Det är lite den här balansen mot vattnet som är från någon punch the ocean. Punch the ocean och sådär. Och så får vi en eagle eller en örn såklart. Såhär liksom eagle fang. Jag tycker att den har en sån charm och sån humor den här serien. Då kan det göra en kille på elskoter. Han bara, smashar elskoter. Alltså det, det är vissa scener här som får en att yes, äntligen någon som liksom gör vad jag hade velat göra många gånger i livet. Kan jag säga. Älskar att han förstörde den. Jag tyckte också om när Daniel förstörde hans sons iPad då i bara så skärbron bara knäckte den på bara yes så här. Klockan. Där gjorde han ju också den. Quiet! Ja, det var så coolt att de började färga av sig på varandra och hon Samantha började använda där skjuta iväg kapsyler och lite så här på samma sätt som Johnny och så. Alltså det är lysande. Ja, det är fint. Kul att se Ralph Macchios dotter, riktiga dotter i den här som hon där kusinen var. Just det. Hon som pluggar psykologi. Och så, för de är så sjukt lika varandra. Ja, det måste vara hans dotter de var också. Ja. Så lite coolt med lite sån familjekoppling. Ja. Och så. Det var en rolig scen också just för att alltså så här, de är inte perfekta föräldrar. Nej, de har inte koll på allting. De tror sig ha det, men de har inte det. Nej, men det är lite den där fasaden ibland och lite så. De lever det goda livet och så här liksom gott om pengar och företaget och så här liksom och det är väldigt bra så. Men de är lite väl bekväma kanske i sig själva utan att vara så lite
självkritik. Ja. Sådär. Mm. Jag tycker det är skitball också att de själva refererar Robbie som Anakin. Yeah, jag vet att de gjorde det. Vi sa det här förra säsongen. Yeah. Att, och så bara, nu skämtar de om det själva. Liksom. Ja. Ja. Underbart. Ja, underbart. Aldrig fel med Star Wars. Ja. Det gäller också, som vi nämnde, med Hawk, hans utveckling där ifrån matchen också. Och när han hoppar upp på mattan så får vi Hawk-ljudet igen. Såhär, det var så många roliga sådana referenser till den här, vad heter den, Bloodsport, den filmen, och så väldigt mycket referenser till den också, så det var riktigt good kul. Good times, Bloodsport. Balboa Park. Ja, precis. Och kul att de skämtade om Peter Cetera med Chicago. Man, Peter Cetera, yes. He's badass. Och han bara, he's lame. Och så sa de i låtan Glory of Love. Och så här, precis, så bara, så det är kul när de är från andra filmen. Precis. Ja, det är fint. Ja, men det är underbart. Det är underbart. Jag gillar det som du sa, att de är liksom så här själv, de är självmedvetna. Mm. Men det är också det som gör att det blir så bra och roligt. När att de, alltså i deras värld så är detta 100% allvarligt. Mm, och det blir ju liksom roligt. Liksom såhär, refer to, but hello, the karate war! Yeah, the karate war. Det är bara såhär, det blir så jävla kul liksom. Ja, vi fick som sagt så cool uppbyggnad till The Tournament. Så jag gillar den strukturen i första säsongen också, att det var målet liksom på något sätt. Och men också att Terry hade sitt finger i det där, att han hade mutat domaren. Precis. Så jag tänkte också, ja, domaren verkar ju ändå inte riktigt. Nej. Men det är också ett sätt att bygga spänning, men sen visar du sig efter det. Såklart, Terry har ju mutat honom. Och detta var ju också den sista turneringen som de kunde delta i. För att de flesta blir ju 18 år i serien efter det här. Så, och det är ju för under 18 år. Så att framöver så kommer serien nu ha en ganska annorlunda struktur. Eftersom vi då antagligen inte kommer ha tournament-grejen. Och kanske inte då high school-miljön heller. Liksom. Så att... det ska bli väldigt intressant att se. Och nu har ju de gått ut och sagt att de siktar på 6 säsonger. Ja. Så att, och säsong 5 är ju typ färdigfilmad redan. Mm. Så att det är ju, ja, kanske 2 säsonger till. Bring it on. Nej, men så håller det här. För jag menar, hur många serier håller ens i 4 säsonger? Nej, att man har det här fokuset och drivet framåt. Och så. Det är så smart att sagt, vänta med stora karaktärer som nu Terry och så här. Vi tar in honom när det är läge för det. Jag menar, som Chris känns helt naturlig i den här serien nu, men han kommer inte in från i slutet på första säsongen till exempel. Det kommer när serien har satt upp det ordentligt. Precis. Inte bara för att nu ska vi bara ta och trycka in det liksom. Precis. Så här. Nej, men det är så jäkla smart. Det är så jäkla smart. Det var så roligt också, vi fick en större scen med hela den här karate-tournament, den styrelsen. The board meeting. Och det är så roligt att de har sina egna karaktärer också på något sätt. Ja. Allt det där kring det och så. Alltså, jag älskar att de tar också på så sjukt ett allvar när de så här klubbar igenom. Och de bara, may God help us. Det var så jävla bra alltså. Underbart. Sen kan jag alltid vara utan när de tar in gästartister och sådär. Det var ju tramsigt. Sånt är bara tramsigt. Det är liksom bara, oh, titta på mig, jag är känd, jag är relevant längre. Kan jag få med Cobra Kai och sjunga en låt och vara med sådär i säsongen? Vi sitter på Carrie Underwood. Yes, snälla gör inte sånt. För den här serien är så överallt sånt egentligen när det kommer till kvalitet. Jag tycker inte de borde sjunka till en sån nivå. Sen var det visserligen låten från den första filmen. Och det var coolt, jag gillar det till montagen när de tränar med lite vapen och sådär. Men nej, sånt, är det någon liten grej jag kan gnälla på så skippa bara sånt liksom. Men det var så litet, men ändå. Det var ju väldigt kul att vi fick se Aisha igen. Det var ju det var väldigt oväntat också, med tanke på hur hon lämnade serien. Alltså tydligen så blev hon väldigt liksom upprörd själv, skådelsen, över att hon blev sparkad för att hon liksom, alltså, hon blev sparkad. Nej, alltså det var liksom bara såhär, vi förnyar inte ditt kontrakt. Nej. Alltså det kom väldigt out of the blue för henne. Ja. Liksom. Ja. Så det var väldigt kul att hon fick chansen ändå att komma tillbaka och ha en scen med liksom, Samantha nu liksom. Ja, nej, men det är okej. Vi hoppas på framtida säsonger lite grann mer sådär. Nej, jag gillar också den scen med henne och så. Det gjorde jag. Och så Daniels mamma är med i en liten scen igen. Ja, precis. Ja. Igen. Nej, som sagt, jag gillade verkligen där Robbie Kenny-förhållandet lite så att han försökte lära honom liksom, men att bara det är så dålig, alltså det är bara så just poison där liksom. Och jag gillar att Robbie såg direkt bara så här, what have I done? Liksom, shit. Alltså, och ser det
mönstret han har själv varit i. Så jag tror det kommer nog förändra honom ganska mycket going forward, att han liksom såhär okay. Ja, han fick ju perspektiv på sin egen pappa Johnny där, ja, liksom, vad han har gått igenom allt så här, va? Så det var ju väldigt så. Ja, nej, det är kul. Kenny blev ju såhär psycho där i slutet, bara ska det bli world of pain. Älskar det sen vad honom i biblioteket och han släckte ner och typ bara såhär ghost. Ja, alltså, nästan Batman-aktigt, såhär, stealth allihopa, såhär, ja. Ja, det ska vara, pussa! Det är lite Predator, sådär. Nej, men det var så bra när de sen träffade rektorn efter det där, ja. Daniel, liksom, nej, men det är, er son har varit en riktig bully här, såhär, denna terminen och så. Jag tror att de vänder på saker, de vänder kring alltså kulturen som växte upp kring filmerna och serien. Det är coolt. De hittar nya roliga växlingar och så här. Och jag tyckte, jag kände inte så, ibland kände jag lite krusta var de hoppar liksom sina, eller inte krusta, men just att de hoppar runt så mycket deras, vad de tillhör, ja, precis, och så. Här den sången var väl mer logiskt liksom, vad de höll sig i de här olika lägren och sen att ja, det där höll inte deras samarbete, så därför körde Eagle Fang ändå sin eget race och så. Men det var väldigt roligt, hela uppbyggnaden till den, hur de inte fick plats där inne i den här lilla dojon och de förstörde grejer och de försökte sitta där och meditera in i den här harmonin och så Johnny står utanför och bara skriker en massa sådär hemska grejer och de, why do you have a rock in the middle of your dojo? Precis. Ja, men så lite coola sådana här träningar som sagt, när de försöker ta de här fiskarna i dammen och lite så. Och det tror jag är väl lite från den Bloodsporten Van Damme-filmen lite grann. Och lite så här Rocky, att han ska fånga hönan och sånt. Ja, ja, precis, precis. Lite sånt där. Och Johnny då, liksom, när vi ska hoppa över det här taket bort till det andra taket och sådana galna grejer. Och återigen så tänker jag liksom, alltså detta är för extremt liksom. Det är ingen som skulle gå med på det. Och så går inte karaktärerna med på det. Yes, det är liksom välskrivet. Allt sånt. Ja, det är klockrent. Och han hade sin Eagle Fang bil nu när han målade på ena sidan där, sin Eagle Fang. Och så i början där Daniel är i hans lägenhet bara, I'm assuming you got the name from this, och så bara har han en tavla av en sån så jag typ bara såhär, ja, självklart är det där han har fått det ifrån liksom. Det är så jävla ball alltså. He's a simple guy, Johnny. Det är det som gör han så mästerlig, tycker jag. Han är så rolig. Och när han skulle försöka imponera på tjejerna och de var feminister och såhär, försöker vara så woke, eller awake som man sa själv. Nej, det är woke heter det. Det var så roligt att han bara försökte såhär, de här termerna och allt såhär. Det var så roligt. But there's a creepy man on there, we have to train inside. Och du var såhär, oh no. Nej, men kul att se Moon lite grann mer. Och så hon försvann också lite i de andra. Så att, nej, men det är en rik värld nu. Vi har bra etablerade karaktärer och så. Vi har fortfarande så roligt bland vissa som tillhör de olika dojosen, som fortfarande är totala främlingar. Och det ibland blir det så off på något sätt när de klipper till dem, vem är det? Liksom såhär, för de är inte etablerade. We need some background characters. Precis, det är lite roligt sådär. Ja, det har både Cobra Kai och Miyagi, det har bara såhär, bara, vem fan är det liksom? Det är någon rödhårig lång snubbe som är med något, som man typ bara såhär, who are you? Ja. Jag gillar hon tjejen och hon heter som gick med Eagle Fang. Ja, precis. Hon var rätt brutal. De passar bra in där i Eagle Fang, kände jag. Och så. Nej, men det är coolt som sagt, tournament, hur de byggde upp till det. Jag gillade fighterna, snygg koreografi, hur de har filmat och så här. Och att då Miguel faktiskt inte väljer att fortsätta liksom. Ja, jag gillar det också. Att han liksom så här, han sa det kändes inte som jag så här, I was fighting for me liksom, att du sa bara det är bra. Nej, men det är bra, det är som sagt, det är precis som karaktären mognar lite grann i den här säsongen och så, det är coolt. Och ja, massa roliga moves, referenser. Jag gillar när Daniel och Johnny tränade och Daniel slog av så här flaskan i halsen där, för det är också den första Karate Kid-filmen. Lite sådana moves. Det är så mycket referenser och grejer som man bara liksom njuter av. Det är riktigt bra. Det är kärlek på hög nivå. Ja, men det är verkligen
förvalta ett arv rätt liksom. Mm. Ja, nej, men det är som vi sa när vi såg första säsongen, för ni hade ju sett den flera gånger. Ja, men när jag sa, detta är en sån här urmall hur du bör studera. Speciellt med allt som är så jäkla poppis nu med på 80-talet, man ska göra nytt och man ska tjäna mer pengar på det, och det känns bara i vinstsyfte, inte från något kreativt syfte att vi har någonting att berätta och vi vill göra rättvisa för karaktärerna, hur gör vi det? Och samtidigt bygger upp lite nytt och så här, som vi har alla kidsen i den här serien och så här. Och detta är, jag bara studerar, det är så här ni gör. Vad är det som är bra med det gamla? Vad är det vi vill behålla? Vad ska vi bygga på? Vad kan vi tänka oss karaktärerna är idag? Och ha en planerad... Alltså, för skaparna gick ut med att de här sex säsonger, men de har ju vetat det endgame hur länge som helst. Så de har vetat de stora delarna i serien, liksom var det ska gå, de vet hur det ska sluta. Bara det att de kan vara flexibla hur långt emellan det går på de här grejerna, men att de har det going in, och det är fan viktigt alltså. Det märker man ju på serier som Breaking Bad och sånt, hur bra de är när de är liksom genomtänkta och planerade och inte bara så här görs efter, och nu blir det populärt igen, vi fortsätter en sån till, utan liksom, nej, vi har vår plan, let's stick to it. Och då blir det skitbra. Och den som absolut är värst på det här och sen på detta, det är ju Disney när det kom till nya Star Wars-filmer. Alltså när du köper ett franchise för så mycket pengar och du vill ändå starta, återigen, det är ju vinstsyfte, det är Disney, men att du inte har en plan för 7:an, 8:an och 9:an. Du har ingen plan, så sista filmen får bara vara patcha massa hål. Alltså det är, fattar inte det, alltså, för att jag menar det är precis som de vet verkligen inte vad de gör. Alltså, jag och det är ju sorgligt när det är liksom ändå de som styr mediumet liksom, och typ såhär, man tippar, ni är de största i det här och ni verkar inte ha någon koll vad ni gör. Och de här youtuberna som började den här serien har liksom såhär bättre koll än vad ni har liksom. Det är illa liksom. Men verkligen. Och värst med, som nu med Stars till exempel, det är att ni hade bara denna stunden i tiden. Precis. För att skådespelarna, ni vill ha tillbaka dem, de är verkligen gamla och alla klarar och alla inte sig. Carrie Fisher gick bort tyvärr. Nej, men så här, vad är det som är så sorgligt? Att ni hade den här chansen att bara förstöra. Och det är det som jag är så glad med denna. Just det som de har kunnat förvalta, alla karaktärer. Of course, Pat är inte med. Men de förvaltar honom ändå. På ett så sjukt bra sätt. Och liksom så här. Ja, jag säger, hade Disney gjort det, de hade haft en dataanimerad Miyagi i några scener och grejer. Jag skojar inte, de hade gjort det, kan vara inte som en karaktär riktigt i, men de hade definitivt haft flashbacks och grejer. Alla gånger en ung Danielsson där och så, absolut, det är Disney här alltså. Nej, så det är, återigen, detta är facit, gör så här alltså. Det är underbart att se, verkligen. Längtar redan till femte säsongen jag också, alltså. Can't wait. Och förhoppningsvis kanske vi får den lite tidigare nu också, eftersom de redan är klara med filmen och sånt, de har varit produktiva. Så nej, men det som vi sa, Terry kommer gå mer crazy, mer så. Crazy Terry alltså. Det är intressant att se vad Daniel har för plan med Chosen liksom, alltså, typ så vad de planerar att göra. Det skulle bli väldigt intressant. Och så att Miguel kommer ha någon sidostory där förmodligen eller lite sånt. Och antagligen kommer ju Johnnys vara där också liksom, eftersom han ska hämta hem honom. Så att det skulle bli intressant. We're on board. Indeed. Absolut. All right, gents. Har vi någonting mer att gusha? Tänker på att vi gushar det, att vi hoppar mellan olika scener hit och dit och massa grejer. För det är så jäkla bra. Så att det är underbart. Se den för tusan. All right. Då ser vi när ni har lyssnat på filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Ciao.